Ja, må jag leva ut i 100. Grattis på dig, Kalle. Länge lever du. Om det är möjligt. Jag har gjort allt för kvinnan. Men vad har kvinnan gjort för mig? Mary, Mary. Du var så vacker. Ha, det säger att mina kupletter oftast var för långa. En sak ska du veta, Fatima. Du gav mitt liv mening och innehåll. Ja, det var en känsla som var lite skrämmande, men ändå så ljuvlig. Då var jag ju så trött på att vara man.